Uppgift 7. Bestämmer derivatans definition f'2 är lika med. Om f av x är lika med x upphöjt till 2. Jag ska ta fram derivatans definition en liten stund bara. Nu ser ni derivatans definition här. Kanske jag kan göra den större så att ni ser. Så. Där är den. Så om vi har f av x är lika med x upphöjt till 2. Så har vi f av 2 plus h är lika med. Har vi 2 plus h i kvadrat, i parentes i kvadrat, så är kvadreringsregel som räknas här. 4 är därmed 4h, menade jag, är därmed h upphöjt till 2. Och f av 2, naturligtvis, är det 2 upphöjt till 2, som är 4. Så f prim av 2 nu då. Förlåt. Det funkar inte med min hals just nu. Så har vi 4, och därmed 4h, och därmed h upphöjt till 2, så tar jag med 4. Dividerat med h, när h närmar sig 0. Så får vi, den här är 0, så får vi limes. Om vi faktoriserar h så får vi 4 därmed h. Dividerar med h när h närmar sig 0. Så har vi 4 därmed 0 så får vi 4. F prim 2.